Ja, du gör ditt femte år här nu i Dallas. Om vi backar bandet till när du kom över, hur tycker du att tiden för dig har varit här borta? Väldigt bra. Det har blivit som ett hem, hemifrån liksom. Som ett andra hem och en jäkligt bra stad och trivs väldigt bra. Jag har kommit nära många personer runt omkring organisationen och lärt känna mycket folk här. Så att, ja, det känns verkligen som hemma just nu. Hur är stan lite mer då, skulle du säga? Väldigt bra, väldigt, väldigt fräsch, modern, bra restauranger. Vädret är bra året om, och så det är väldigt trivsamt. Vart bor du? Precis mitt emot arenan. Så det är väl typ 10 meter från arenan, bara på andra sidan vägen. Så att, det är väldigt komfortabelt också. Behöver inte gå upp så tidigt på morgonen för att ta sig till morgonvärmningen. Om vi pratar lite spelmässigt då, kanske ja, den här säsongen framförallt. Hur tycker du att det känns för din egen del? Jag tycker jag började väldigt bra. Men ja, det har väl gått upp och ner. Jag har väl inte fått en utdelning som man vill. Samtidigt så spelar vi ett ganska defensivt spel. Tror vi har spelat in minst mål i ligan och kanske gjort näst minst mål eller något sånt där. Så det är inte så mycket mål som görs. Men jag tycker jag känns bra överlag. Spelar mycket PK och sånt där och tycker gör ett bra jobb där. Men självklart vill man göra lite mer mål och förhoppningsvis kan man sätta lite fler lägen man får och sådär. Det har väl varit lite det som har gått emot lite utdelningen. Jag tycker jag skapat ganska mycket chanser, speciellt på sistone, men inte lyckats få in den. Så att, men jag tycker ändå vi som lag har vi hade en jäkligt dålig start och har tagit oss tillbaka. Så vi hoppas väl som lag kunna hitta målskytt lite bättre också. Och det går ju för en själv också. Så lite mer flyt, men samtidigt så gäller det att ta hand om det defensiva först, speciellt för egen del. Man har väl fått den rollen lite mer med PK och lite mer ner i line-upen. Så att, handlar väl om att ta hand om det först, men sen vet jag att jag är en offensiv spelare, så det gäller att ta tillvara på de lägena man får. Du skrev ett ettårskontrakt inför den här säsongen också. Hur ser du lite grann på framtiden och vad har du för tankar kring det? Jag har varit på ett ettårs nu. Det är mitt tredje år på ett ettårs. Efter den här säsongen blir jag unrestricted. Så det är väl klart att någonting nytt börjar närma sig. Trivs som sagt väldigt bra här i stan och ja, jag skulle kunna bo kvar här absolut, men samtidigt hockeymässigt så kanske det är dags för något nytt. Men jag försöker inte tänka på det utan jag kör på här. Samtidigt så vet man att, som jag sa, att någonting nytt ligger där bakom hörnet. Om det handlar om ett långt kontrakt här eller om det handlar om att byta stad, byta lag, det har jag ingen aning om. Men jag kör på här så länge de vill ha kvar mig i år. Och sen får man kolla på resten i sommar, men förhoppningsvis kan man få uppleva en bra vår här i Dallas och ta oss långt i slutspelet, ta oss förbi andra rundan som vi inte har gjort än. Nej, så att det är väl det man siktar på.